Jag pratar inte idag. Inte jag heller. När gjorde du din skylt? Igår kväll när jag såg dig göra din. Jag föreslår ett vad, kära vän. Kom igen, min herre. Okej, vad vadslår vi om? Den som pratar först kommer bli väldigt besviken. Får vi använda skyltar? Ja, men bara om vi skriver inom kommande 30 sekunder. Vilken är din favoritdel? Av frukosten, menar jag. Juicen? Brödet? Sylten? Teet? Hej, Jake. Du skrev inte tillräckligt med skyltar, eller hur, Pucko? Tack, Jake. Det var roligt, Jake. Snyggt fångat, Jake. Kom igen, Jake. Du är bäst, Jake. Jag älskar dig, Jake.